Jaha, det ska bli herrdubbel. Men först prisutdelningen. Herrdubbeln, det är sydkoreaner i final. Kim Wan och Kim Ki-tak. Och det är ungrare. Gamle världsmästaren i dubbel från Nagoya 1971, Tibor Klampar. I par med en yngre ungrare som heter Solt Kriston. Svenskarna kom bort. Vi har ju många bra dubbelpar, men inte har de visat riktigt god form den här veckan. Appelgren och Tikkan Karlsson var i alla händelser i semifinal. Så det... Och det är Korea som servar. Kim Wan och Kim Ki-tak. Det är 16 lika i första set och här spelar man alltså i bäst av tre set. Och här ser ni namnen. Tibor Klampar och Solt. Det är Kriston som är servmottagare. Ungersk ledning då med en poäng. 16-17. Klampar har vunnit VM tillsammans med Jonjör i herrdubbel. Det var 1971 i Nagoya. Koreanerna springer alltid i ring, springer i kring i ring i hagen när de har gjort någonting bra, som här nu. 17 lika är det. Då ska Kriston serva. Kriston, den långa ungraren, 22 år. Klampar i 32. Och vann Sock redan som 19-åring en gång i Trollhättan 1969. 18 lika första set. Fortfarande en setboll för ungrarna. Lika. Korea ska serva. Setboll nummer tre för ungrarna. Det är Klampar som ska serva nu. Och det är Kim Ki-tak som är servmottagare. Ja! 22-20 för Klampar och Kriston, första set. Ja, det är alltså Kriston Klampar som vinner första set. Ungern har inte haft några framgångar på ett bra tag i pingis nu. Ungern är ett av världens bästa bordtennisländer genom tiderna. Men Klampa har ju sett sina bästa dagar även om han har gjort en fin comeback. Han spelade ju inte alls här på 1,5 år. Och jag tror att han fortfarande är Ungerns bästa.
Men det får vi nog se som ett svaghetstecken. Och Sverige slog Ungern i Budapest med 7-0 i Europaligan. Det vill säga alltså att även Marie Lindblad vann i singel och i mixed dubbel ihop med Erik Lind. Kriston ska serva andra set. Av koreanerna är 61an Kim Van, som alltså är till vänster i bild. I VM i våras i Tokyo så hade Sverige en jämn och hård match med Sydkorea. Sverige vann med 5-4 i lagtävlingen. Men här i Göteborg så vann herrlaget, det svenska A-laget, mycket klart över Sydkorea. Fyra, sex, Klampa ska serva. Bäste koreanen Kim Van servar nu. Kantboll, 9-9. Koreanerna är pennfattare nästan allihopa. Det är sällan man ser några av de allra bästa i varje fall som har handskapsfattning. Den är vanligare i Kina. Ja, även vanligare i Japan än i Korea. Det är Kriston som servar. Det är 11-11. För Korea.
förra soptävlingen i herrdubbel vann Sorbeck och Kalinic, Jugoslavien. Sorbeck Kalinic, som har vunnit både VM, EM och sock i herrdubbel. Ett annat bra dubbelpar som har vunnit här i sock två gånger förresten är Secretin och Birocheau, Frankrike. Och Stellan Bengtsson har vunnit tre gånger. Två gånger med Kjell Johansson. En gång med Bo Persson. 14-16. 14-17. Det är alltså Klampra som servar. 15-18. En serv kvar för Klampa. 7-bollar till Korea som förlorade första setet. Och då ska det bli ett tredje och avgörande set här. Damfinalen vann alltså Dai Li Li Kina över sin landsmaninna Tong Ling. 3-0. Och här svingen ska upprepa siffrorna. Gio Wallner vann över Saike med 21-16. 21-17, 9-21, 21-18. Rolf Nilsson, omedelbart kontakta tävlingsledningen. Avgörande sätt. Kim Wan börjar serva på klampar. Klampa ska serva. Han har en väldigt fin forehand Klampa. Med mycket överskruv i. Någonting liknande Waldners. Ledning, 2 poäng. Tre, sju. De trampar ju 5 poäng här i egen serv.
Sverige har ju inte lyckats i dubbel här som jag nämnde. Appelgren och Uffe Karlsson, tittarna alltså, var i alla fall i semifinal. Men både i Schweiz och Ungern blev det svenska dubbelsegrar. Bland båda tävlingarna där. Med fyra olika spelare dessutom. Sidbyte, 10-5 för Ungern. Det är Kriston som servar. Humör ser inte ut att vara det bästa. Men så länge de leder så är ingen fara. Men de får reda att släppa 10-5 ledning. Nu 10-9. Han kan bli mycket misslynt. Klampar. Och McEnroe hållet. Det är 9-11 nu. Klampas toppade fåren, gav poäng. Han snackar hela tiden och ger råd och anvisningar och för det mesta tror jag han skäller på sin unge medspelare Zsolt Kriston som nog aldrig, nej han har aldrig vunnit någon stor titel. Det är han på väg att göra här. 14-11. Han går på i ett streck. Jampa servar en gång till. Och det blir 11-19. Han gjorde 5 poäng igen i sin egen serv. Så alltså blir det 10-0 i Klampers serv. Det är väldigt bra det.
Han har dragit det tyngsta lasset här. Kristen är nervös. Åh, där missade en korean. Kim vann var det. Och det är 6 matchbollar för Klampar och Kriston från Ungern. Och där vinner de skilje. Klart. Och vinner herrdubben i Sopp 1983 med 22-20, 17-21, 21-14. Jag vet inte om vi har någon intervju på gång, kanske inte. Då kan vi runda av det hela med då att berätta ännu en gång om det finns kanske nytillkomna tittare. Att Sverige vann herrsingeln, Kina damsingeltiteln och Ungern vann herrdubbel. Jugoslavien vann mixeddubbel. Så att, som ni hörde, ingen kinesisk dominans har det inte varit under den här veckan i Sockey Göteborg. Men lagtävlingarna i förrgår vann de förstås, Kina, både på dam- och herrsidan, som väntat. Men på de här matcherna nu under de här i Sverige, i landskamperna plus SOC, så har faktiskt Sverige 9 gånger vunnit över kineser. 7 i lagtävling, 10 gånger till och med, 7 i lagtävlingen, i lagtävlingarna och 3 stycken i singlar genom Gio Waldner som har vunnit över 2.